la mer qu'on voit danser le long du golf. Okej, så vad i helvete har hänt precis? Senast jag spelade in så sa jag att jag skulle åka till Bermuda om en vecka. Det är 7 augusti i alla fall. Då ska jag till Bermuda. Jag åkte dagen efter. Jag sa det. Så att jag har varit borta nu i 4-5 dagar. Den 4 augusti kom jag hem. Jag har haft väldigt mycket ångest under den här resan. Speciellt på vägen hem, då fick jag min första panikångestattack på 2 år. Vilket var så himla traumatiserande. Och det, alltså, det är bara jobbigt att liksom så här tänka, alltså bara tänka på den situationen och hur det var. För att det var så jävla äckligt, ni vet. När vi börjar, jag tänker att jag gör typ ett litet montage. Jag har inte filmat med min egna kamera någonting, utan vi fick ju ta med oss de här riktiga kamerorna då. Canon 1DX. Så att det var samma sak här som Utah. Det var liksom tidiga morgnar från klockan 4 på morgonen till liksom klockan 12 på natten. Så att det var riktigt intensivt, ingen sömn. Men första dagen var helt okej. Jag åkte upp ensam med en utav killarna. Som jag skulle spendera 2 dagar själv med där. Tills 2 andra skulle komma. Och den här pojken då som jag var med själv, vi connectade inte så riktigt bra med varandra, så att det har varit några tysta timmar kan jag tala om för er. Så först när vi kom dit så var det bara att börja jobba direkt. Vi gick till hotellet, lämnade våra grejer. Alltså ön är väldigt liten, men eftersom vi har så mycket packning och så blev det väldigt mycket taxiresor. Alltså säkert 4-5 taxis per dag. Men ja, så vad vi gjorde mer första dagen, vi åkte runt och filmade typ i, vad var det? St. George, tror jag. Och så besökte vi de här Crystal Caves, de här grottorna typ som det hänger ner, massa stengrejer som ser ut som istappar. Men det var också väldigt coolt, och så är det vatten i dem då. Så det var riktigt tjusigt. Jag kan säga er att det var inte riktigt lyxigt som i Utah med maten och grejer, för att vi hann ju aldrig äta middag. Så vi åt liksom frukost klockan 11 typ, när vi kom hem efter att ha filmat soluppgången. Och då hade vi liksom köpt typ frukt och yoghurt. Så det var det vi åt. Och kvällen, när vi kom hem klockan 12, alltså det gick liksom fucking, det gick liksom 12 timmar emellan tills vi åt någonting. Och då blev det att vi fick äta det vi hade i kylen, för att allt var ju stängt. Alltså frukost en gång till. Typ en jävla frukt. Så att det har varit riktigt snålt med mat, vilket har varit väldigt jobbigt eftersom vi är uppe så jävla länge och bär runt på tumpackning och går långa rundor. Alltså det blir ju liksom väldigt ansträngande, så man har ju liksom ingen energi under de här resorna. Och sen under varje dag då så åkte vi runt till olika locations. Allt från stränder till grottor till allmänt fina platser. Och sen under andra dagen då så blev jag, då fick jag otroligt mycket ångest. Jag vet inte varför. Det var väl bara mycket med pressen, att jag var själv med den här pojken. Han pratade liksom inte med mig. Jag kände att så här, nej, det här funkar inte. Så mitt under en shoot på morgonen på en strand så bröt jag helt totalt ihop. Jag satt och liksom lipade och skrev till mina föräldrar. Och så att jag fick ta en liten paus. Jag smsade på chefen. Jag sa att jag mår skit. Jag vet inte vad som pågår i mitt huvud. Så jag fick chilla lite på hotellet i typ 5 timmar. Tills jag var tvungen att hänga med ut och filma igen. Och då mådde jag faktiskt väldigt mycket bättre. Så att det gjorde inte mig någonting. Så då fick jag se lite fina vyer i Hamilton, som är huvudstaden då i Bermuda. Så det var väldigt vackert. Dagen efter det så kom ju resten av gänget. Och då var det också samma veva där. Stränder, lite städer. Taxis. Ja, det var det. Och sen det roligaste med resan, det var fan att åka jetski, ska jag säga till er alltså. Så vi åkte ut i fucking Bermuda-triangeln. Som, ja, den här läskiga, ja, där alla flyg åker igenom och inte kommer tillbaka. Mitt i Atlanten. Vi åkte ut till det här båtvraket som ligger mitt i havet. Är det ett hav? Jag vet inte. Ja, det är det väl. Men vi åkte ut till det här båtvraket och som har legat där sedan 96 typ. Och Tom fucking klättrade upp på det. För det sticker upp lite så här över ytan. Så han klättrade upp på det. Och det, alltså jag tror inte att det har varit någon som typ så här gått på det där vraket sen liksom det sjönk. Men så ja, det var lite kul. Han stod på det vraket och i typ säkert en timme för att vi skulle filma en sekvens där.
Så det var lite kul, men jetskins var verkligen det roligaste jag gjort typ. Alltså jag kunde inte sluta åka. Så vi satt på dem, jag tror vi åkte alltså över en hel dag, säkert 5-6 timmar. Och det var under den dagen jag blev så otroligt jävla solbränd. Så att, ja, hela dagen gick åt det typ. Sen sista dagen var också typ det roligaste också jag gjort. Det var ett så kallat color run, fast en liten twist. Det är liksom som typ så ett jävla pride-tåg, fast med en förfest på kanske en timme. Och sen så går man bakom en stor jävla fet lastbil som dunkar musik. Fick av så mycket färg i ansiktet och mina ögon och i min mun. Det smakar skit och jag kunde inte se, men det var otroligt kul. Jag tror jag fortfarande är rosa i min hårbotten efter den där, för det var ju liksom i förrgår. Så att... Ändå dagen efter det åkte vi hem typ vid 5 på morgonen, jag och ena pojken, för de andra två skulle stanna och filma lite till. På flygplatsen hem blev det otroligt mycket krångel dock. Det blev väldigt extremt jävla jobbigt för mig. Jag fick min första panikångestattack på 2-3 år. Jag vet inte vad som hände med mig, men jag blev kallad till... jag kom inte in till USA först, för att ja, de misstänkte väl mig för något eller bara slumpmässigt. Så att jag fick gå undan, sitta i något jävla väntrum i typ 40 minuter. Sen kallade de in mig, jag fick skriva på massa grejer. Sen gick det ett tag till, jag fick vänta, vi tittade igenom min väska. Hon frågade mig massa frågor. Och det här samtalet kanske pågick en kvart. Sen fick jag vänta lite till. Hon frågade mig ytterligare frågor, jag fick vänta till. Hon pratade med sina arbetskamrater och så började hon fråga ut mig lite till. Och de här frågorna var så, alltså, det var allt ifrån min skolas rektors telefonnummer. Och hon frågade liksom så här typ, varför i helvete är du borta från skolan i en månad typ? Och så här, får jag se bilder på dina vänner hemma? Får jag se bilder på dem du är här med nu? Varför är du bara med killar? Varför... Hur gamla är de? Hur träffades ni? Och massa, alltså såna här riktigt specifika, udda, konstiga jävla frågor. Och till slut så började hon tro att alltså, de här snubbarna typ så här, att jag var utsatt så här för trafficking eller någonting. För hon så här började fråga så här, men shit, är du okej? Vill du verkligen vara med de här pojkarna? Gör du det här frivilligt? Och jag bara, va? Så redan där började det bli jobbigt för mig. Ångesten började komma fram. Varje gång vi vände rummet så började jag gråta. Jag fick inte använda min mobil, så jag var ju verkligen helt komplett fucking ensam. Så det här var otroligt jävla fittjobbigt. Men jag försökte samla mig, för jag ville inte gråta när jag träffade henne, för då kanske att hon skulle misstänka någonting, eller så kanske hon skulle tro ännu mer att jag var utsatt för någonting. Så att jag försökte verkligen ta igen mig. Sen efter det då, tiden gick, det kanske gick 1,5 timme sammanlagt, och då hade jag ju såklart missat mitt flyg. Så då fick jag ju ångest, och det var där liksom paniken började. Jag blev först vägledd till American Airlines kontoret som jag skulle fråga om de kunde boka om min biljett. Fick jag stå där och vänta lite typ 10 minuter och sen knackade lite dörrar och liksom frågade hallå. Och redan där innan då, jag hade ju så otroligt mycket ångest, och så när jag frågade henne då så brast jag ut i grät. Hon sa att jag skulle gå runt hörnet. Och jag sa tack, hon stängde dörren och då började jag skitlipa. Jag stod med mina föräldrar i telefonen, för jag kunde äntligen använda den. Och det var då attacken började komma. Och jag fick helt, jag kunde inte andas. Jag kände, alltså, mitt hjärta blev liksom så här helt jävla tungt. Jag började hyperventilera. Det liksom supersäker på att nu kommer jag sluta andas. Jag kommer tuppa av. Så det var, alltså, det är äckligt att bara liksom tänka tillbaks på det. För att det är en sån... Jag tycker det är en sån otrolig jävla traumatiserande upplevelse med panikångestattacker. För det är verkligen någonting jag är så jävla rädd för. Och under min attack då så bröts internetet. Så mina föräldrar försvann från videosamtalet. Och då var jag verkligen också helt ensam igen. Och då blev det så här, några äldre damer såg mig som jobbade på flygplatsen. De kom med massa servetter. De satte mig i en rullstol. Rullade mig vidare till...
För det, alltså, jag kunde ju knappt stå upp heller. Alltså jag var ju helt... Så de ledde mig en rullstol till ett litet kontor där två andra hjälpte mig med flygbiljetten. Och det var då de sa till mig att okej, det finns inget flyg för om 2 dagar. Hur vill du göra? Fick jag ännu mer panik. Jag skrev till Tom att det här har hänt, bla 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 bla. Chefen svarade och sa att vi fixar detta. De bokade en ny biljett till mig som gick om 2 timmar med ett annat flygbolag. Så det var tur det. Jag lugnade ner mig, ringde mina föräldrar igen. Och nu är jag här. Det var en riktigt jävla dramaresa kan jag säga. I mitt huvud i alla fall. Inte liksom med de andra, men med mig själv. Bermuda är en riktigt rekommenderad plats. Speciellt att åka jetskis, det var verkligen så här svinkul. Tack för att ni tittat. Saknar er som fan.